2 mm plåt i botten, 20 liters hink. Och kanske stänga till den där dörren. Så. Och ska det till ett lock där uppe till häll. Sen så. Det är inte fint. Spjankved och skräp. Man kanske hittar en törraka ute i skogen eller rester av gallring och liknande. Och det blir bra med värme av den, det blir det. Ha det gott!